Jag heter Kirsi Höglund och jag är sensei i KFUM Uppsala Naginata Klubb. Det som utmärker Naginata är att det framförallt är kvinnor i Japan som har tränat Naginata. Så från att ha varit ute på slagsfälten kring 800 till 1000 efter Kristus så hamnar den i hemmen. Det blev en stor fred. Naginatan, som var ett stort och brutalt vapen, bannlystes ute på gatorna och då hamnade det innanför dörren. Och när samurajerna var ute och om det blev en attack närmast dörren så var det Naginatan som stod. Och de som var kvar hemma, det var kvinnorna. Så att det blev ett kvinnovapen. Det är hävstångseffekter och det är liksom en helt annan tanke. Man behöver inte vara så stark. Och det är därför det också passar så bra oavsett om man är ung eller gammal eller om man är lite rundare eller smalare. Om man inte har så jättemycket träningsvana så passar Naginata alldeles utmärkt. Det finns 2 stycken redskap som vi tränar med. Det är dels Shiai-naginatan. Det är den som har ek i skaftet, det som man håller i. Och sen så är det bambublad längst fram som ska egentligen vara det som är klingan. Den använder vi dels när man är nybörjare, när man gör kator, men också när vi har på oss rustningar. Det som är så bra med att det är bambu längst fram, det är att det är så flexibelt. Så även om man blir slagen i huvudet när man har på sig hjälmen så gör det inte ont. Och den andra sorten som vi har, den är helt ek. Och den har man bara när man tränar Sennihon Kata Naginata, det vill säga japansk kata om man översätter den. Det som är viktigt med Naginata, det är att det handlar om respekt. Så det innebär att när man går in i lokalen så hälsar man på egentligen situationen på lokalen. Och man lämnar lokalen alltid finare än den var. Så att man hälsar även av när man går ut ifrån lokalen. Man hälsar på varandra. Och det gör man för att man har respekt oavsett om man är lägre grad eller om man är högre grad. Så har man hela tiden respekt för vad den andra personen är som person i träningen. Vi har också alla likadana kläder. Så vi har en vit gi och en svart hakama. Det är inga bälten som berättar att någon är bättre än någon annan. Utan det är hur vi utför i dojon som avgör var vi är någonstans. I Naginata får man bara träffa där man har rustning. Och det vanliga är ju att man träffar huvudet. Man har en hjälm som kallas för men, precis som träffytan men. Och på huvudet får man träffa egentligen precis i mitten på gallret, shomen. Eller så får man träffa precis 45 grader från sidan. Man får aldrig träffa på tygbitarna utan det är bara på gallret man får träffa. Den övriga utrustningen som vi har, det är ett bröstskydd, så det är ett bröstharnes. Sen så har vi även en tarre som ser ut som en kjol. Och sen har vi benskydd och handskar. Så träffytorna vi har, det är huvudet, det är på koté, på handskarna. Det är på magen, på sidan på magen, på insidan och utsidan av vaderna. Naginata i Sverige finns just idag bara i Stockholm och Uppsala. Vi kan självklart, ifall det finns önskemål, att hålla i någon träning med en kendo-klubb eller en jaido-klubb eller jodo-klubb. Då är vi flera personer som skulle kunna komma och hålla i ett prova på-pass.